Jag heter William Wittsjö, är 22 år gammal och jobbar på Recordi som kock. Jag började min karriär med att gå i restaurangskolan i Göteborg. Sen blev jag sång på Smögan och sen så har jag bott i Stockholm i 4 år. Inspiration kan man få från överallt. Det kan man få från ställen man jobbat på, man går ut och äter, böcker, till och med musik. Kan man ibland få att man lyssnar på en låt och känner att man passar ju starkt mot en smak och så är det ju superhäftigt också. Liksom. Och sen konst, allt möjligt. Mitt första matminne är nog när min mormor gjorde nybakta finmjölksrullar med gravad lax på. Och så varm för alla, kallt smör och kall lax. Det sitter fortfarande kvar. Det är nog bland de bästa matminnen man har. Min absoluta favoritråvara är gul lök. Man kan variera så mycket och det är otroligt kul att det blir en av finaluppgifterna nu i OS Kock. Man har några S i rockar, men det är väl bara att dra fram någon nu och ge allt för att få löken att pina.